Den mannen en skam. Han et jævla fyllesvin. Altså, jeg hadde heller lånt bort kirken til Satan selv. Det til Christer Hellstrand. Du går aldrig helt alene, det en som har dig kär. Den som vandrer vid din side, det en som står dig när. Med en vän, som tar min hand. Det Jesus som en vän för mig. Inte klokt, va? Hej, hej. Christer heter jag. Vi försöker väl få det här överstökat så fort som möjligt, tycker jag. Det är Jesus som är en vän.